liten paus här på västkusten. På Terceraön. Jag står inne i skogen, försöker få lite lä. Det blåser friskt. Här är två herrar och en pinne. Atlanten är bakom. Och här är vägen. Här uppe landsvägen. Någonstans. Typ där. Svårfilmat i denna vind, men jag ska försöka visa utsikten så gott det går.